Att undersöka arbetsmiljön och bedöma risker i verksamheten tillhör de centrala aktiviteterna i det systematiska arbetsmiljöarbetet. För att veta på vilket sätt man behöver undersöka arbetsmiljön måste man först identifiera vilka riskkällor som finns i verksamheten. Det behöver göras undersökningar av arbetsförhållandena löpande och regelbundet eftersom verksamheten och förutsättningarna för verksamheten förändras för de allra flesta organisationer. Innan man genomför större förändringar i verksamheten är det viktigt att riskerna undersöks redan i planeringsstadiet. Det finns många olika sätt att undersöka riskerna i arbetsmiljön. Det handlar om att hitta de metoder som passar den egna verksamheten och utgå från de riskkällor som finns. Exempel på undersökningsmetoder är regelbundna och riktade skyddsronder, mätningar, intervjuer och enkäter. Att undersöka arbetsmiljön är också att lyfta arbetsmiljöfrågorna på arbetsplatsträffar och i medarbetarsamtal och se till att det finns fungerande system för att rapportera arbetsmiljöproblem. Kvinnor och män arbetar ofta under olika villkor och kan ha olika förutsättningar för arbetet. Sådana skillnader är bra att synliggöra vid undersökningar av arbetsmiljön eftersom det kan finnas behov av olika åtgärder för kvinnliga och manliga arbetstagare. Samma sak gäller även för andra tydliga grupper av arbetstagare i verksamheten, till exempel tillfälliga arbetstagare, minderåriga eller personer med funktionsnedsättningar. Med undersökningarna som underlag går det att bedöma riskernas allvarlighetsgrad. För att göra en sån bedömning kan det vara ett stöd att svara på frågor som: hur sannolikt är det att ohälsa eller olycksfall i arbetet uppstår? Och hur svår blir konsekvensen ifall det här händer? De risker som både har hög sannolikhet för att inträffa och kan leda till svåra konsekvenser bör förstås prioriteras när det gäller åtgärder. Vid förändringar som inte är en del av den dagliga verksamheten ska alltid riskbedömning göras. Till exempel inför omorganisationer, ombyggnationer, användning av ny teknik eller förändrad inriktning av verksamheten. I arbetet med undersökning och riskbedömning ska arbetstagare och skyddsombud ges möjlighet att medverka, även när det gäller att ta fram rutiner för dessa aktiviteter. Riskbedömningar ska alltid dokumenteras skriftligt.